snyggt. Jag börjar ju bubbla nu när jag... Så det gäller att dra sig. En gammal klockjävel! Det är Rolex för fan! Nej. Jo, nu, kolla! Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag har vi Ultimera Produktion med oss. Han har tagit med sig såna här värstingmagneter till mig. Som vi ska prova. Jag har aldrig provat att fiska med såna här skit. Fick du inte loss den? Nej. Det sitter fan. Ja, så att vi ska försöka få upp någonting. Jag tänker palmevapnet. Jag blev den här från kring Indien. Cykel, parkbänk, skarpkista. Önskar oss lycka till. Nu kör vi. Jajamän. Men du, du får hjälpa mig att vakna här för. Alltså Jonas, hur fan tyckte du att det där gick då? Ah, jag skulle kasta ner den här, men jag kastade den rätt i bron istället. Jag har otur. Åh, hur ska jag komma upp härifrån sen då? Men du får ju bada. Fan, jag är ingen atlet jag vet du. Ja, men det var ju rätt djupt, det är bara hoppa ner i vattnet. Hur ska du komma upp sen då Jonas? Jag är som en schimpans vet du. Jag vet inte om jag hade ramlat i där. Du, det var en snubbe som kom här en gång. Ja. I min 745, och skulle sladda här och styla. Och fick tattarkast och körde rätt i en paket och körde rätt ner i älva. Alltså inne i stan där sen, där brukar de ju liksom fiska upp. De brukar göra en gång om året. Ja. Och då tar de ju upp alltså en 30-40 cyklar och kundvagnar. Det är på andra sidan. Ja, men jag tänker att jag vill inte ha kundvagnar och cyklar. Jag vill ju ha... Något annat, ja. Ja, jag vill ju ha något värre. Någonting som ja, men som man inte kastar, för det vet ju alla att där tömmer man ju. Så där slänger man ju ingenting av värde eller mystiskt. Och du, jag tror jag hade kastat i oss att satt den här i kameran. Och bara... Nej, den där alltså, jävlar vad satt den där. Kör här du med då. Det var ju någonting där. Snyggt. Vi frågade en kärring där uppe om hon trodde att vi kunde hitta palmevapnet. Då sa hon... Ja. Om man är en idiot så. Hur fan gör vi nu? Jag börjar ju bubbla nu när jag... Så det gäller att dra försiktigt. Det är för att det ska lossna ut dig. Men när du sitter i taget. Ska jag? Nej, jag håller i, Du måste... Nej, det släpper. Jag är fortfarande på. Nu har den väntat på backen. Det är bra lite. Nu kan vi börja bubbla. Nej! En parkbänk, eller? Är det?
Vänta! Vad är det för jävla skit? Vänta, du står på min toffel! Vad är det för gammal skit? Nu får du sträcka dig. Men kolla sniglarna! Håll i, jag måste filma. Kolla sniglarna som är. Alltså, vilket jävla bas alltså. Men kolla vilka stora jävla äckliga undervattenssniglar. Men nu, du har inte lustigt på till nu. Vänta, ska jag släppa nu? Nej! Vad tungt det är, Jonas. Vad fan ska vi med den här till? Jag vet inte. Nej, släpp skiten. Vi släpper. Jag vill ha med hem. Vadå? Men det här kommer inte få loss nu. Den sitter jävligt bra där. Jonas? Jonas? Ja? Hjälp mig. Ska jag hjälpa dig? Ja, jag ramlar ner så. Driver du med mig? Nej! Har du telefon på det? Ja! Det var ju långt längre ner. Vad äckligt om du hade ramlat ner. Hur ska vi få loss det där då? Jag vet inte, jag får dra upp den så får du lossa. Vi fick napp, men det var bara skit. Så vi provar igen. Ja, nu tar vi Palmevapnet. Vi går, ja precis, Palmevapnet ska tydligen ligga här borta enligt vittnen. Det tror man inte, för det här är ändå 25 mil från Stockholm. Men det är inte så smart att gömma vapnet i Stockholm. Så att det ligger en viss logik i att det skulle kunna ligga här också. Oh ja. Du, med tillräckligt många sådana här kan vi fan gå och köpa en glass. Det här är ju fan andra myntet vi hittar, eller tredje eller något. Har vi 2 kronor nu eller? Jajamän. Jävlar vad gött! Här, blir stor kova. Japp. Har du tjänat något än då eller? Jag har inte tjänat någonting. Det är inte ens spänn. Nej. Har ni kastat ner någon 9 mm här? Jag fick något, Jonas. Vad är det för gammal skit? Ser ut som en bajskörv nästan. Cykelhandtag. Hittar du ett cykelhandtag? Ja. Alltså, det är ringklocka på också. Asså? Eller det är det väl? Nej, jag vet inte. Nej, det är det inte. Vad fan är det? Ja, nej, det var det inte. Alltså Jonas, du får fan ingen napp. Nej, men du har mycket bättre magnet antar jag. Ja, vi kan byta. Ett gammalt cykelhandtag. Är det någon som känner igen det cykelhandtaget? Ring mig. Ska du få tillbaka det? Du, jag har det andra cykelhandtaget här. Har du det? Driver du över? Nej, men det är andra delar av cykeln då. Alltså vad din man heter riktigt bra, vi byter lite, jag vill också få lite napp. Pompa mig då. Va? Nej, det är dåligt. Vad är det, blir det noja eller har ni dumpat vapen här? Vad håller ni på med? Jag tror det. Nej, det var här de hittade handgranat då. Det var exakt här också. Var det ni som hade kastat i? Nej, ni skulle ju använt dem va. Man är så på samma ställe. Det kommer jag inte kasta! Alltså kom! Jag kunde inte med att skrika. Oj, han skrattade och träffade cykeln. Åh, finns det så ryckt av här! Sliter köpten och rätt i hjälva.
Alltså när kärringar kommer då? Vi skulle få upp den faktiskt. Fixar det, ja. Och nu fick du natt för fan. Är det några pengar då eller? Jag får ingen bra grej, men du har ändå fått lite skrot. Ja, jag vet inte vad vi kan bygga av det här då. En gammal barnvagn kanske. Men vad är det? En sån här, som var en man har en väska. Så kärringar gick och drog efter sig för. Ja, det heter något speciellt. Du får googla på det. En sån är det ju för fan. Är du som har fått upp allt det här? Ja, jag visste inte. Jag har fått upp någon bakljus, men det är det. Det är du bakljus till cykel? Ja. Ja, nej, vi prövar lyckan där borta. Ja, vi gör. Har du fått något? Ja. Har du svångrem eller? Vad fan? Ja, det är som en jävla spännband eller något. Vad slime jag var då. Det kan du få om du vill. Ja, alltså schysst. Det känns som jag har någonting. Fan, är det där en golfklubba eller? En växelpinna eller något till moppa eller? Nej. Är det en nej. Man vill inte ta in här. Nej, för men vi kan vara överens om att den inte är värd något. Nu Jonas, nu har jag något här då. Ja, men titta, är det så här kärlekslås? Alltså det är sjukt mycket cykeldelar. Men jag fattar inte varför de är lösa. Är bultarna så rostar av? Nej, men jag fick av en cykel i en annan magnetfiskefilm jag gjorde och den hade ju nästan rostat som det hållet. Det är ju sånt här som... Men titta, den här är ju olåst! Du! Jag har något! En gammal klockjävel! Ja, för... Vad fan, det är Rolex för fan. Nej. Jo, nu, kolla. Jävlar. Det står jo Rolex, kolla då. Det måste vara en kopia eller? Inte fan vet jag, då borde det inte vara magnetiskt eller då borde det vara rostfritt. Men jag har aldrig hållit i en Rolex, jag är ju inte fan. Ja, nej, det blev ingen jackpot den här gången. Vi fick ett par mynt, en 2-3 cyklar i delar och en fake Rolex. Men ja, det är alltid något. Det är det, men nu vill jag ha glass. Ja, vi åker och köper en glassjävel. Ja. Ni får följa han Ultimera Produktion här. Jag lägger en länk i beskrivningen. Han gör ungefär samma skit som mig. Lite brett, lite allt möjligt. Jävligt brett, inte fullt lika dum i huvudet. Så förvänta er inte samma skit. Nej. Med samma jävla glädje som Jonas Hjartman. Nej, men då kanske du får mer följare än mig. För att de flesta verkar tycka att jag är lite för dum i huvudet. Så det kanske blir bra. Ja, det var nog allt för idag. Ni får det så jävla bra så ses vi i nästa video. Eller? Ja, det låter skitbra. Nu drar vi glassen då. Ja, det gör vi. Hej. Hej. Drunk, I've never seen you clearer than now. We're flying high. Floating somewhere up in the clouds. We're going out of ourselves.